nu det är att vi ska titta på hur vi genererar en mark automatiskt efter ett underlag från kommunen. I det här fallet. Vi går till Insert. Och här finns det någonting som heter Import CAD. Jag kan bläddra bland mina filer tills jag hittar en fil som heter Nybyggn. Och om jag väljer DXF files så kommer jag se det. DXF, det är ett liknande format som DVG-formatet. Ska se om jag kan ta OK här. Och så får jag zooma lite för att se den här. Och här var den. Vi kan titta på det här underlaget i 3D. Det ser ut så här. Det här är en ganska enkel modell. Det är bra att börja med. Vi kan se höjdkurvor. Det är de här svarta. Och vi ser fastighetsgränser med mera. Det är de här lila. I planvyn så får vi mer information. Här kan vi också se linjer med mera. Och när det gäller de här texterna, vad betyder de här texterna som vi ser här? Jo, vi har ju höjdkurvor och här ligger vi lite högre upp. Här är 114 meter, 115 meter, 116 meter och så vidare. Okay. Vad är de andra måtten här? 48,08 står det här. Vad betyder det? Kan någon säga det? Det är sträckan på den här linjen. Alltså sträckan från den här punkten till den här punkten. Okej. Vi har också ett norrläge och ett söderläge. Men det är inte så tydligt här. Men texten, den ska vara så att den är rätt orientering, då blir också kartan rätt. Så vi måste göra några inställningar innan vi kan börja arbeta med den här. Jag klickar på den här och vi ser att den är naturligt låst. Så när jag laddar in den så ligger den på pinned. Nu kan jag låsa upp den. För att rotera den här så kan vi välja rotate och göra en först övergripande rotering. Vi kan försöka se till så det här blir någorlunda. Ja, bra. Det räcker så länge. Okay. Vi kan fininställa det här också. Det andra som jag vill göra det är att kontrollera storleken. Och här står det 14,71 meter. Vi vet ju sedan tidigare att vi kan använda measure för att se hur stort ett avstånd i själva verket är. Jag zoomar in så jag får punkten. Här ser vi att det är 147 472. Den är alltså väldigt stor. 14,7 meter. Man skulle nästan kunna tänka sig att den här är 10 gånger för stor, va? När vi skalar så markerar vi vårt underlag. Här har vi skalningen. Och om jag bara väljer en punkt så kan jag ju bara skriva en skalfaktor. 0,1. Nej, det kunde jag faktiskt inte. Jo, det kan jag inte. Nu där, om vi väljer numerical och 0,1. Alltså, jag vill scale, numerical, 0,1. Vi ska se här om vi får det rätt nu. Jag tror det. Vi väljer measure igen. Ja, det borde rimligtvis stämma. Vi kan ju kolla en annan sträcka också. Här har vi 12,7 meter.
Stämmer. Vi kan ta en längre sträcka, för ju längre ju bättre. De här lilla ringarna är de som är tomtens hörna. Så. 48,08. Det är tillräckligt bra. Jag skulle säga att det här är rätt. Okej. Bra. Vi kan titta på den här i en fasadelevation. Och då ser vi. Här har vi den. Bra. Vi kan titta på den i 3D. Mm. Ja, men det ser väl ganska bra ut här. Så. Om vi ska nu skapa en mark automatiskt av det här, så går vi till Massing Insight och väljer Topo Surface. Jag väljer nu, istället för att klicka ut punkter, så väljer vi Create from Import Instance. Så klickar vi på vår karta, DXF. Den här kartan har någonting som ni känner igen från AutoCAD. Den är nämligen gjord i AutoCAD. Och här finns diverse lager. Det finns en massa lager som vi inte ska ha för att generera våra mark. Så vi väljer först check namn. Då får vi bort alla. Det som vi vill ha, det är ju höjdkurva och höjdkurva. Vi ser om det finns någonting mer som vi skulle vilja ha. Mm. Det ser inte ut som att det här var riktigt rätt. Vad ska vi ha mer då? Vi väljer det här, så tar vi Create from Import Instance igen. Klicka. Vi får gå till övningen och se. För det är ju inte säkert att det underlaget vi får alltid är perfekt. De ligger i lagret som heter Default. Man vet aldrig vad man får. Default och okej. Okay. Nu ser vi. Det var där höjdkurvorna låg. Och då genereras automatiskt den här terrängen. Vi väljer Finish. Och så kan vi kika hur det ser ut. Vi kan gå till Wireframe för att se det tydligt rakt ovanifrån. Marken heter Ubbhult 1:47 och den sträcker sig här. Så. Vi har genererat en mark automatiskt med hjälp av kommunens underlag. Så. Det här är de första stegen. Sen kan vi utöka våra mark. Vi kan välja Edit. Sen kan vi ju dra ut. Kopiera ut punkter. Se om det funkar. Jag vet inte om någon som förtjust i det. Ja, så. Utöka den här efter behov. Och även här så kan vi ju dela vår mark efter tomtgränsen, så som vi gjorde i föregående övning. Alltså att vi använder, och vi ska gå till wireframe, förlåt. Tittar vi rakt ovanifrån. Att vi använder våra fastighetsgränser för att skära upp marken, så att vi bara har med våran tomt. Så.